Det här är premium. Helt klart premiumgrus. Det är härligt att höra det här knastret. Ja visst, det är det premium. Men så är det också riktiga bullnördar. Ett kompisgäng som under 90-talet tog varje chans att åka till södra Frankrike. Det fanns hela den här kulturen som vi tyckte var fantastisk med att spela, leka, äta, dricka. Spelade boll med farbröderna i parkerna. Fick inte vara med i början, men sen blev vi tillräckligt bra för att få vara med. Och till slut så kunde vi börja slå dem. Så att vi är nördar på riktigt, kan man säga. Och 23-åringarnas intresse blev Bullbar. Det är parkliknande restauranger med bollspelet i fokus. Idag finns man i Stockholm, Göteborg, Malmö, Örebro och Köpenhamn och har runt 130 anställda. Bland dem de bästa bollspelarna i Sverige. Almi hälsar på Söder om Söder på Liljeholmen i Stockholm. I barngolf, ja. Där brukar man ju liksom ha den här bollen i typ innanför kallningarna för att uppnå speciell temperatur. Ja, temperatur, ja. Men det gäller, nej, nej. Men där om klotet kan vara kalla. Nu släppte jag ner den. När det är kallt så här, det gjorde det. Jag kommer aldrig röra den, det är lugnt. Du får ta med den. Nu måste du stå i ringen. Om man tänker att boll är en pensionärssport så är det ganska ungt och fräscht på Insta-kontot. Det ligger kvar i att vi började själva när vi var så unga. Vilken miljö vi vill ha och hur vi ska spela den och vad den ska omgärdas av. Så att jag tror att vi försöker sätta den bilden och alla vill ju vara 23 år eller 25 år. Det är nog den drömmen vi återupprepar hela tiden för människor och för mig själv också när jag går ner till en bollbar. Säg något mer om premiumgruset. Det ska vara hårt framförallt när man spelar boll. Jättehårt och inte en sandbana som man tror att det ska vara ibland. Storlek på stenarna gruset kommer att avgöra vad du har för typ av bana. Exakt vad det kommer att vara för svårighetsgrad och hur snabba banorna kommer att vara. Två frågor har varit återkommande genom åren. Relationen till människor, främst då personalen och gästerna. Och att ha tillräckligt med pengar för att hålla igång maskineriet och till och med växa. Jo, men Almi var med tidigt när vi startade vår första bollbar i Vasastan i Stockholm och hjälpte till och finansiera vid sidan av banken. Och sen har de också hjälpt oss nu från 2018 och framåt. Så det har varit en lång relation där det har varit uppehåll ett tag, men där vi visste att Almi fanns och visat oss väldigt mycket förtroende. De har funnits där, vilket vi är glada för. Okej, här kommer tre tips från Henrik till andra företagare. Tips nummer ett. Tänk dig för om du ska grunda med andra. Det är som att gifta sig. Var väldigt mån om att ni har samma bild. Att ni är överens om vad ni vill göra. Det är verkligen som att gifta sig. Tips nummer två. Se till att du har en bra likviditet. Ha koll på inflöden och utflöden. Det där kommer alla andra titta på. Alla som är intresserade av bolaget. Och det ger dig en stabilitet eller en instabilitet som kan knäcka vilket bolag som helst, även stora bolag. Tips nummer tre. Jag tror att jag har klarat mig i 20 år som entreprenör genom att vara envis. De flesta resor tar väldigt lång tid. Det är liksom ett maraton. Du måste liksom vara envis och idogt jobba på. Du måste vara beredd som entreprenör att hålla i, att orka.